Hello, Bob. Phantom FQ 2, den kostar ju värd lika mycket som en Mammoth Metroid. Värd 5000 i Los Angeles. Värd 5000 i Los Angeles Customs. Jag trycker mycket! Knapparna igen. Tryck hur mycket på knapparna igen. Tryck av! Ja. Lägg av och tryck på knapparna, dum huvud. Fan vad jag gör. Näsan kliar och... Ja, just det, jag har varit. Klockan är 10, va? Jag var hem till min tjejbästis. Träffade bebisen. Fick träffa hennes lilla bebis. Så gullig bebis. Så gullig bebis. Det var kul att se honom. Träffa honom. Det var kul att träffa honom. Bebisen var glad när jag kom. Pappa-instinkten jag slog till. Det är verkligen sådana. Det var kul. Träffa. Jag skulle lätt kunna vara pappa. Fast jag var omogen trots. Men det var verkligen omogen träffa på det här. Småskjortar. Instinkter. Och kan man ta hand om. Småting. 7400. Vem mer än jag gör Simeon vehicle... Och det är jag som gör Simeon vehicle missions. Sälj den här bilen. Sälj den här bilen kostar bara $100. $100. Säkert. Folk kommer fortfarande till att få dumma kommentarer på YouTube och Insta. Det är så jävla onödigt. Kommentera en massa knäppa saker. Så onödigt att kommentera en massa sjuka saker. Till mig och om mig. Till mig och om mig, ja. Det är sjukt.
Fuck haters. Café Sleep. ¡Se va! ¡Se va, se va, se va! Down my poor. Put the slut. Put the slut door. Put the slut door. So large. Beautiful man. Suena para él. Facto. Falso. This was not permitted. Oh, sorry. You fucker! Grapeseed curacy. Grapeseed circuit. Pizza. Banana. ¿Qué te debo?
Y pronto. Te voy a dejar el azúcar, ¿no? Que vas. Sí quiero, wait. Come in, good prices. I can have it for free. Jumpa. Sen funkar det för en glasisa. Pit. För glasisa är det. Ska vi få en glasisa med det? ECO. Where is my helmet? Where is my helmet? Hey. Where is my helmet? Where is my helmet? Står vi fri her? Skal vi ha oss fri også? Så det pack of redwood. Hør da. A pack of redwood. Det rører gang. Nå er det gratis. Så jeg var inne i min M5. Måste ha nye stigons. Der kom sånn klar. Fan, skjuter bort her. Fucking skjuter bort her. Skjutit bort alla pizzor. Skjutit bort alla de här homingmissilerna. Helikopterna kommer. Landar du för? Jävlar den här helikoptern. Vitt och vänner. Pitt. Skjö. Jag behöver trycka på knappar här. Trycka på knappar så mycket. Den här. Avenger finns ju på riktigt. Också. Faktiskt. Går jag vid till gången där jag är. Rump. Nej, jag skriver! Fan, han kliar alltid då. Får då, han skäggar alltid. Han är så kliar. Klumpar och kliar. Så, lalala, droppa. Så nice att jag bytte han var. In här istället. Han hade bara flygplatsen förut. Han hade flygplatsen förut. Han gav där förut. Han köpte en biljett. Sen fick jag mycket mer pengar. Så då köpte jag hangaren här i. Det var att se, det var på rea. Vad är det då? Det var på rea. Han går på rea sen. Passade jag på att köpa. Då passade jag på att byta hangar. Hittill. Rumpa, hittill.
Digital Boss es ese. Solo así que access y Digital Boss. Con Springo y todo. Todo lazy es la verdad. Siempre vamos a traer. Oídos. Tú. Arg, kom och jag defense på, vad heter det? Nej, vad heter det? Piracy. Piracy prevention heter det. Där jag går med andra. Då kommer laser att flyga över båten här. Flyga över jakten med. Vad är du då? Vad händer nu då? Vad fan? Igen. Jag flög över jakten med. Laser. Bara bomba. Jag flög över jakten med. Bara flög över jakten med. Laser heter man. Sprängde. Bara bomba på. Bomba. Piracy prevention. Det var bara arg. Rumpa. Och sen så var det här MC, vad heter det? Så, det med MC-klubben här. Defender area. Laser it. Rumpa. Stås. Vill du Martin? Ja. Ta det då. Ginger beer. Vad det står ber på burken som tror folk att det är alkohol i. Så är det inte. Vanlig läsk med ingefära. Men att det heter ginger beer. Ja, här är det. Mina cheese snowballs. Stark sak. Svensson. Åh, cheese balls. Bilmärkning. Sannolikt. Sandra. Hej.
Espíralo. ¡Oye! ¡Hombre, ok! ¡Dis! もう見てくる。もう見てくる。ヒベイ大変なこと言って。もう、ヒベイ大変なこと言って、見てくる。 こいら、ヒベこいら。 ヒベこいら。 あ。 はい、先生。たっさんが入って。はい、だよ。おめがひいり。パイナコイラ。 え、え、え、パイナコイラ。なんだ、シトロの喫茶。じゃあ、アプシンロ、アプシンロった。レイピー、ヘボナ。ポナウリ。 まだ、ポーナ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 、ポ
No, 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 no me queda. Tu sexo con él. Tu sexo con él. Un récord. ¿Cómo está? Vamos a ver. Estamos a ver el récord. Buen récord. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Rumpet kommer. Hyvä. Hyvä ilta, mitä kuuluu? Tytön ja minä... Minä olen aika saanut tytön jalkaa. Kolla på casino DLC after det kommer komma med nytt property. Hey, hey, who's off that? Yeah, go. Oh, sorry.
Sí. Copiar de. Voy a colar para acá, colar para acá. Colar para acá. Colar para acá. What the fuck? Slöar. Fan då. Slöar. Nu brunka. Jag slöar. Nu slöar. Jag slöar. Brunka, brunka. Vad ska jag göra någonting? Sorry, jag fastnade på grejer. Jag ska kolla vad jag bygger grejer här. Jag var en av spela. Så goda. Där skis snowballs. Det är bara en. Okej då. Pengen pan.
Vos sí, sí. ¡Oh! ¡Suena! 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 Con min Vilma. How are you? I'm fine, how are you? And I play pool. She's snowboard. Oh, nice. Ah, well. Hey! My good job, my good job. YouTube. Double brother, double brother, okay. A brother. I'm showing you inside. Who's that? I'm just trying to find it. Hey, how are you, Luca? Don't ask Luca. Look cool. Don't ask Luca, don't ask Jose. Call him on YouTube. Mean, you come in there. You come in, you come in. Hey there! Mean, you. No! Mean, you come in there, you do. If you call me, you're going to be in Europe. But it's the first time. Who's in the house now? Who's taking the club? Who's taking the club? It's the hell is your calendar. Look up. Look up.
heter det? Det är skjutsingen. Så det är sjunde idag. Sjunde idag. Imorgon ska jag ha julmord. Imorgon ska jag ha julmord. Första. Så det är lucka 1, lucka 2, lucka 3, lucka 4. Lucka 5, lucka 6. Det är den! Min julkalender! Min julkalender har jag! Det där fucking tramset! Det där tramset! Hej Nikita! Niklas! Nej, jag tror det! Det är inte höra! Kameran! Och så laddar bara, och så spänner jag gitarr. Ska du sjunga lite? Jag vet. Jag vet. Jag vet. Jag vet. Jag vet.